För den här fyrhörningen gäller att A är en vinkel mellan 0 och 90 grader och B är en vinkel mellan 90 och 180 grader. Och så sen då har jag de här båda kvantiteterna som jag ska jämföra. Och Jag ser här att kvantitet 1 är x i kvadrat, så det är längden på den sidan i kvadrat plus längden på den sidan i kvadrat. Och den här kvantiteten 2 det är då längden på den sidan i kvadrat adderat med längden på den sidan i kvadrat. Och Då är frågan, hur ska jag kunna se det här? då? Jo, då är det så här att det här är en fyrhörning. Och I en fyrhörning så kan jag dra diagonaler. Och Då har jag så alltså tur att jag hittar en rätt vinkel där. Och i motstående hörn så hittar jag en rätt vinkel där. Så jag kan dra en diagonal här från det hörnet till det hörnet. Och så ser jag att den här diagonalen blir gemensam för den här triangeln och för den där triangeln. Så alltså om vi kallar den där längden för C så har jag då X i kvadrat plus Y i kvadrat är lika med C i kvadrat, den där diagonalen. Och den diagonalen finns i den triangeln också. Alltså Z i kvadrat, den kateten i kvadrat plus längden på den kateten i kvadrat är lika med diagonalen här C i kvadrat. Och eftersom C i kvadrat finns med i båda likheterna så måste X i kvadrat plus Y i kvadrat vara lika med Z i kvadrat plus W i kvadrat. Så de båda kvantiteterna är lika stora. Så ett är lika med två. Och ser man det här direkt då behöver man ju inte göra någon typ av beräkning. Utan man ser det. Åh, oh, jag får en triangel här och jag får en triangel där. Alltså Pythagoras sats ger att den i kvadrat och den i kvadrat blir lika stor som den i kvadrat och den i kvadrat. Och så är man klar med uppgiften och går vidare. Så när det gäller alla mina förklaringar så försök inte att göra kanske alla beräkningar som jag gör. Utan det är bara för att jag vill kunna visa hur jag tänker.